det fyrfaldigt leve för hans majestät konung under högdragen. Han lever. Bra! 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 Vad tycker kungen om att prata om sig själv? Nej, men det är svårt tycker jag att berätta och framföra saker och ting. Kommer journalister för nära? Nej, det ser nog till att det inte kommer för nära. Nej. Mm. Och vad går gränsen? Vi håller på det här rätt ordentligt tycker jag. Men det finns vissa gränser snart. Passerar jag någon gräns? Nej, jag... Men berätta för mig då, vad går gränsen? Vad får jag Det vet inte jag, det beror på var vi hamnar någonstans. Men... Vad får jag inte fråga om? Det talar jag förstås inte om. Men ge något exempel på vart jag inte bör gå ämnesmässigt. Nej, det kommer jag inte göra för du har avslöjat allt. Kungen ingen lök jag kan skala hur som helst. Vi är som olika arter, han och jag. Förutom att han är kung och jag en så kallad vanlig människa så är jag från en frispråkig 70-talsgeneration som gärna pratar känslor. Han en mer reserverad 40-talistman.